Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport, och vi är på KMT idag och träffar profiler i Karlstad innebandy, och vi börjar med Adam Kolling, välkommen. Tack så mycket. Sommar Adam, vad gör du då? Ja, vad gör jag? Det är jobb en månad till, sen går väl på lite semester därifrån och så full fart med träningen nu med Karlstad. Innebandy, hela livet har det varit? Ja, precis. Ända sedan, vad kan det vara, 6-7 års ålder kanske. Det är klassiskt där ni var på Hagaborg där och lira tills det blev mörkt varje dag. Ja, vi höll igång väldigt länge där. Vi var ett gäng, många kompisar som bodde nära varandra, så vi drog upp ett gäng egentligen varje kväll då och spelade, som du säger, tills långt in på småtimmarna nästan. Spelade du hockey också? Ja, precis. Men innebandyn, det var det som... Ja, det tog väl över. Kanske blev lite naturligt då, eftersom Thomas då, våran pappa, så höll på länge med innebandy, och sen var väl det jag var bäst i och det som jag tyckte var roligast, så det följde sig ganska naturligt. Mm, du har haft en bra utveckling genom åren här, och vad säger du om den? Nej, men jag håller med det. Framförallt så är det väl det fysiska jag tycker jag har utvecklat de senaste åren, och både blivit rappare och starkare, och det är väl det som jag har behövt utveckla för att kunna ta nästa steg, som jag tycker jag har gjort nu. Så jag är nöjd med utvecklingen. Har du blivit duktigare på att träna, eller tar kroppen åt sig träningen bättre? Eller? Ja, det är väl en blandning skulle jag tro. Delvis har jag ju blivit äldre och kanske insett lite mer och börjat träna rätt framförallt. Inte bara kanske gå ut och löpa, utan även lägga in lite gympass och lite mer blandad träning. Mm. Förra säsongen här då, kanonstart från din sida. Ja, allting gick in ett tag. Ja, nej, men lite så kändes det, och det som jag har sagt när folk har frågat, det är alltid skönt att få en bra start på en säsong för egen del, och så man inte behöver fundera varför inte målen trillar in eller poängen trillar in. Det är ju du och din bror då, som de brukar säga, Adam och Tom börjar de med, och då, kände du att det var en extra tryck här nu när ni skulle spela SSL igen, eller? Nej, det tycker jag väl egentligen inte, utan jag såg det väl mer som en utmaning för egen del då. Jag ställer alltid högst krav på mig själv, och det är vad omgivningen säger, det bryr jag mig inte så mycket om egentligen, utan den största pressen kommer ifrån mig själv. Mm. Mycket prat om att du skulle vara med i landslaget också, det dröjde ju ett tag, men sen fick du chansen. Ja, men så var det, men det var väl inget jag kanske siktade på egentligen redan förra året, utan det blev en positiv bonus, om man ska säga, och det kom som en liten överraskning, men det är klart det var jättekul att få chansen. Mm, vad kände du när du tränade med dem här då? Klart i och för sig, du har spelat mot dem allihopa, så du kände till dem. Ja, men det gör jag väl så sett, men det är klart det var en nivå upp i tempo, både tempo och det fysiska spelet, så det gäller att man var med i huvudet. Mm, sen så fick du en skada också, väl kanske egentligen första besvärliga skadan du har fått under karriären, va? Ja, jag har ju klarat mig ifrån det, som tur är egentligen, under hela karriären. Och det var ju lite typiskt, för det var ju precis innan VM-kvalet där som jag blev uttagen till först egentligen. Så den kom ju lite olägligt, men sen var det ju klart att det var kul att få en chans till. Mm. Men då kan jag vara med och rädda, ja, ni räddade ju kontraktet ändå relativt enkelt i alla fall. Ja, men det gjorde vi. Jag tycker väl vi hade väl koll på det, även om vi började förlora lite mot slutet kanske. Men jag tycker vi gjorde en väldigt bra säsong sett över hela säsongen då. Ny säsong här nu då, vad tänker du inför den? Det ska bli spännande. Vi fått in väldigt bra spelare och deras sportgruppen jobbat väldigt bra. Men de brukar ju säga att andra året brukar vara svårast, så vi får väl se. Det gäller ju att vi kommer in med samma inställning redan från start som vi hade förra året, så borde det gå vägen. Handen på hjärtat, kände du att ni fick mycket gratispoäng i höstas när ni var nykomlingar, eller att ni hade lite lättare? Nej, egentligen inte. Vi behövde ju slita 200% för att har chans att hänga med i matcherna egentligen. Men sen är det klart att de flesta lagen kanske inte trodde att vi var så pass bra som vi var. Och så vi kanske hade lite fördel där och att de inte riktigt visste vart de hade oss. Några nya lag i serien, vad vet du om dem? Ja, Höllviken har jag väl ganska dåliga minnen av. Vi mötte ju dem i
kvalet för, vad blir nu, 2 år sedan när vi misslyckades där då, så de har jag väl lite koll på så sätt, men det andra laget är Torengruppen har jag inte mött faktiskt, men jag har hört att de har ganska jämnt lag, ingen sån där som sticker ut riktigt, utan det är ett starkt kollektiv du har fattat det som. Vad tycker du att ni ska ha för mål då den här säsongen? Jag vet inte, det är ju ganska tidigt att säga så nu, vi är många nya spelare som, så det gäller att vi får in alla i gruppen på ett bra sätt och sen får vi väl sätta oss ner och kika på vad vi ska ha för målsättning, men jag tycker ju att bättre än förra året, det ska vi bli, och slutspel, det är klart att med de spelarna vi fått in och om alla håller sig friska, så är det klart att det är ett rimligt mål, tycker jag. För egen del då? Mål? Det har väl inte satt upp så, utan det är väl det vanliga, hjälpa laget och försöka ta så många pengar som möjligt, och sen då går det, ja, går det bra för egen del, så klart att det är jättekul. Du är ju en riktig sniper, det får man säga. Och, har du alltid varit det? Ja, men det tycker jag väl. Jag har alltid varit den i min kedja som ska avsluta och har avslutat. Så. Du är bäst ifrån mittlinjen och framåt. Ja, lite så. Det ska mycket till om jag ska ner på andra sidan linjen, där, mittlinjen. Nej då, men jag har alltid varit den som har avslutat egentligen i min kedja. Och jag trivs med det. Och du har den rollen? Ja, men lite så. Jag trivs med den rollen och jag älskar att göra mål. Liksom. Det är det bästa jag vet. Så. Nej, men jag trivs. Spelar med brorsan fortfarande, passat till varann på Hagaborg förr i tiden, och nu slår ni passningar till varann fortfarande. Jaha, ja. Ni vet vart ni har varann? Ja, men det gör vi. Det är klart att det kanske har haft en liten fördel genom åren att vi är så pass samspelt och vet inte vad en annan tänker kanske, men nästintill, så vi har inte behövt sagt så mycket, utan vi har haft koll på varandra på planen, man ska säga. Adam Kolling, stort lycka till här i vinter. Tack så mycket. Och till er andra, ni ser väl på Glimt Sport och följer oss på sociala medier som Facebook och Instagram. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland stöder värmländsk idrott. Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.